och välkomna till Minecraft! Hej! Jag träffade en gång, va? Ja, en gång har du faktiskt träffat, kan jag se. Jag har... Du sköt... You poke my heart! You poke my heart! För jag hörde... Jag hörde ett litet pling. Ja, du har inte Infinity. Nej. Märkte jag, för att jag plockar upp pilar här. Jajamän! Gud vad du skjuter. Jag var lite rädd för att du ska skjuta bort kartorna här, men det borde du inte göra. Har du sett hur det ser ut framifrån? Eller där jag har träffat alla pilar? Det flyger lite pilar här fram och tillbaka. Oh, jäklar! Det var typ en stack. Jaha, det var så pass. Jo. No. No. Vi ska fixa till den här farmen lite grann. Den är inte... Det är inte så kul att titta i den här. Det är svårt att se hur mycket man har egentligen. Ja. Vi har inte jättelite. Faktiskt. Nej, den har ju stått och gått medan vi inte har gjort så mycket annat liksom. Jo. Eller medan vi har gjort mycket annat. Men det är, vi har ju inte, vart är du? Jag kollar i den här kaktusfärmen. Aha, det är inte jättemycket bin i den. Det är väl det som är, som gör att den inte är så snabb som den skulle kunna vara. Ja, men där det är bin, där är det ju gott om honung. Ja. Gör, kan du göra likadant på andra sidan? Så här. Ja. Så ska vi sätta hoppers här under. Ah. Hoppers. Hoppers. Varför tar jag bort den här då? För att du inte kommer åt annars. Hela raden alltså. Ja, det, ja, båda. Det kan vara så att vi får göra lite fler hoppers här, ser jag nu. Hoppers. Hoppa, vi ska göra en hel rad med hoppers. Gud vad... Ja. Nu högg du av ytter... Jajamän. Ytterdelen där också. Precis, vad jag inte skulle göra. Sen har vi ju... vi pratar om att bygga in... Vart är jag? Här är jag. Bygga in den här farmen. Vad heter den? Bambu. Bygga in? Ja, precis. Hur menar du? Bygga in underdelen där. Vi behöver två hoppers till. Ja, men hela andra sidan då? Ja, men till hela andra sidan. Aha. Jag fixar. Vi behöver något block också, typ kvarts. Quartilrinos. Så vi kan täcka de här hopprarna som syns här, för annars så kommer det ju ramla ner chets i dem. Chetsen chets. Ja, du... Ja, det fixar du, eller? Ja. För vi borde ha kvarts. Hoppers. Jag såg en Minecraft-video häromdagen. Asså, sicken grej. Ja, visst, det var sjukt. Oj. Ja, det var i och för sig ganska sjukt. Ja. Jag fick upp det som rekommenderat så här, typ, jag ska bygga en netherite beacon. Okej. Okay. Ja. Det är väldigt mycket som behövs. Vänta nu, jag fick upp den också. Fick du? Ja, jag bygger en netherite beacon i hardcore. Den tittade jag på. Ja, det var den jag fick upp. Han hade satt ut 2500, eller han hade, det behövdes 2500 scraps eller något sånt där. Ja, såg du den videon? Jag kollade lite på den i alla fall. Det tog honom ett halvår. Ja, i hardcore, ja. Ett halvår IRL, inte in-game-tid. Ja, hardcore. Det är helt sinnessjukt. Här behöver vi ha två. Hoppas, ja. Det är fan dedikerat. Ja, det är lite väl. Hur fan orkar man lägga så mycket tid på bara det? Det var inte så här jag gör en liksom en let's play, jag bygger upp någonting, utan det var bara mining hela tiden. Jajamän. Fy fan, jajamän. Vad trött jag hade varit på mining. Kör i huvudet jag hade varit efter den tiden. Ja, fy fasen. Usch. Nu har du satt upp massa hoppers här som vi inte vill att det ska ramla ner massa saker i. Ja, det var de du skulle sätta kvarts på. Kvarts, ja. Kvarts slabs, eller? Nej, då åker du ändå in. Hela block. Trappor då? Det vet jag faktiskt inte. Nej. Varför åker du ner massa... Jag menar, om vi sätter block, då kan du spåna skit på dem. Nej, men vi har ju lyse här.
Very well then. Very well then. Jag ska testa med trapp. Hade man kunnat gått upp och ställt sig på de här. Ah, du tänker så. Mm-hmm. Upp. Mm-hmm. Så om jag slänger en sak här nu då. Då åkte den ner. Ja. Okej. Okay. Okay. Yeah. Blopp, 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 blopp. Hör du det? Blopp, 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 blopp. Yep. Ploppade som fasen. Det är alla bina som har kommit ut. För det går ju att göra sån här i... Vad är det här? Varför har du gjort sönder glas? Högst oklart. Mm. Ja, jag löser. Ja. Yeah. I fix. Jag funderar på det vart... Varför har du satt en blomma här? Blomma! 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 Om vi skulle bygga in hopprarna på vägen ner eller om vi ska låta dem vara exposade. Hoppers exposed. Exposed, hoppa. Hoppa! Jag tycker vi ska bygga ner dem, in dem. Ja. Jag tycker vi ska bygga in dem. Ja. Okej. Okay. Fan, frågar jag det för? Det vet inte jag. Nej, nu tog jag fel glas! Det är det jag tycker i alla fall. Ja, då fundera på något bra sätt att bygga in dem på. Nej, piska! Va? Ja. Ja. Bop. Det roliga är att den där svordomen hör jag typ 15 gånger om dagen hemma. Hur? Ja, det är inte du. Nej, men vad är det här för glas? Det är inte jag som har sagt den. Nej. Nej. Det var ju vitt glas. Ser inte det här glaset vänta jävligt grått ut? Menar du den här svordomen? Ja, exakt. Den. Visste du att det var vitt glas där och inte ljusgrått? Ja, det är vitt här. Ja, det visste inte jag. Nej. Det visste inte jag. Och kolla en Tyranitar! Va? Ja, här. Kolla på den. Är inte det där en slowpoke? Jo, det är det bandet med. Jag såg fel. De är väldigt lika. Ja. Åh, kan vi inte bygga en Pokémon här någonstans? Kolla! En Tyranitar! Ja, titta! Oj, du har en Tyranitar! Det borde vi kunna göra. Level 120 var han. Ja. Åh nej, en 120 Pokémon. 120 Tyranitar. Undrar om de inte åker ner. Se hur mycket det är. Det har inte åkt ner allting. Här har allt åkt ner. Jag vet inte varför det följer med flaskor ifrån en del. Nej. Oj. Ja, jag tänkte släcka den här elden, men så tänkte jag att den är ju ganska fin. Det är lite roligt att det brinner om man skjuter en pil i den. Ja, pilen börjar brinna då, ja. Ja. Yeah. Ja, det funkar samma med lava, tror jag. Jag vet. Kommer du ihåg back in the day när man kastade sand på lava för att smälta den? Det kommer jag ihåg, faktiskt. Gör du det? Ja. Det var så enkelt och så billigt att smälta saker. Ja. Yeah. Du, det här. Ja. Det här som du har sprängt här, kan vi inte laga det? Det är faktiskt inte jag som sprängt. Jag har gått med den som 100 gånger. Det är ju du. Ah. Jag går och hämtar trä. I thought it was you. Trä? Gräs menar jag. Nej. Solsad. Solsad menar jag. Vi har... Jag är ju helt... Ja, det är faktiskt sant. Ja. Vi börjar få ihop en hel del kelp här nu. Ah, så mycket kelpamare. Nej. Nej. Inte kelpamare. Nej. Det var ju fel sagt av dig. Det var fel. Nu försöker du koppla på vad kelpamare är. Du tänkte väl på kalamari? Nej. Kalamari. Åh, gud hjälp mig. Kelpamare tänkte jag på. Ska vi sova? Jag kan göra. Jag ska bara kika ifall det är några bin här nere på vad jag skulle hämta. Solsand. Gräs. Solsand. Det var det vi inte hade än. Det var det vi glömde i nedder. Just det. Du sova? På riktigt nu eller? Sover! Kolla här, return to sender! Oh yeah! Return to sender! Ska jag ha oj. Två item frames här också. Det är nice. Jag har fixat soul sand. Visst har vi en skinnlåda? Soul sand. Skinn. Det är skinn i en låda. Oh. Det är faktiskt läder. Läder. Ja. Här. Titta. Här. Item frames. Yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Den där blomman du har satt där vet jag inte om jag är jätteöverförtjust i.
Men det är den enda vi har. Ja. Ja. Ja, vi fick bara en. Ja. Det är lite klent. Lite snålt skulle man kunna säga. Ja, väldigt snålt. Nu släcker den där elden i alla fall. Jag skulle uppskatta ifall du inte kunde, ifall du inte ville jag sönder. Inte kunde. Ja, gör inte sönder detta nu. Nej. Nej, nej. Här tänkte jag vara snäll och ha sönder det, men nej då, då skiter jag väl i det. Don't destroy this, you... Ursäkta. Ja. Kallar du mig precis för... Ja, det gjorde jag. Du, din... Sluta blipa! Okej! Det är kul att blipa. Ja, det är faktiskt kul. Ja. Jag vet inte vad jag tänkte här, men jag tänkte någonting här. Return to sender! Kan vi lösa det? Kan vi lösa någonting här? I don't know. Vi får se. Do it. Solve it. Solve the problem, Jag ska försöka. Solve the problem. Solve the problem. Ja, det är ju inget problem. Nej. Per se. It's not a problem per se. Ingen aning om vad jag pysslar med faktiskt. Nej, det går helt okej. Det är faktiskt ingen som bryr sig. Nej, jag tror inte det. Jag tror ingen bryr sig faktiskt. Snyggt. Det är ju höstlov nu, by the way. Ja, det skulle jag behöva ett. Det är bara att ta ett. Ja, det är faktiskt sant. Det har du jäkligt rätt i, måste jag säga. Jag vet inte varför jag skulle göra en sån här. Det är egentligen ingen som bryr sig. Jo, jag tror det. Okej. Vad säger du då? Men vad fasen, vad gör du så där för? Det blir ju inte snyggt. Nej. Det blev faktiskt inte alls. Gott och folkom, jag har ju en fråga till er. Vad gillar ni att äta för glass? Det här var random, du. Jag satt och käkade Ben & Jerry's igår och tänkte, för fan, det här måste vara den bästa. Cookie Dough är så jävla undervärderad. Den är så bra. Cookie Dough är den bästa glassen som har kommit till världen. Ja, jag tycker inte det. Nej, det är det. Ja. Det är ju en smakfråga är det ju definitivt. Smaksak tänker du på? Ja, det är ju, jag kan inte uppskatta den så mycket som du gör. Nej, men du uppskattar inget sött, så att det, du räknas inte. Alltså, jag gillar ju 88-an. Ja, det kan nice. Ja, det är jag med visserligen. Och Nogger också, den är väldigt godlös. Ja, den är söt dock. Och vad fan heter den där? Lakrispuck, det är väldigt god. Lakrispuck. Ja. Men vad är det som hänt här då? Snälla vännen. Ja, men du bryr dig inte, så det är dumt. jag skulle hämta något! Det jag menar är att vi kan för fan inte ha... vi kan inte ha... jag får ta bort det. Ja, ingen aning om vad jag skulle hämta, så jag hämtar lite random grejer. Yeah, hoppas på att det var det här. En ny glass. En ny glass. Så här är det. Vi får göra en. Så. Va? Jag kan inte gå hit. Jaha, du tänker så. Med tröga små ben. Det går Nej. Nej, det går inte. Vi får byta ut all den här soldusten sen, tror jag. Soldust. Vi tar här med. Vi tar här med. Ja. Gör det. Oj. Det är bra. Det går lika bra med celery. Oj. Ja. Jag har gjort något. Fan vad du är bra. Tack! Gör man med såna här, eller? Nej, jag vill göra såna slämmiga. Detta mer! Slämmiga honungsblock. Kolla katten! Hej, kisse! Dödar du det? Den har gula ögon! Den är gravid! Har den gula ögon då? Den har gula ögon och gravid! Nej, men den har fet pung, tänkte jag säga, men den har fet mage. Alltså sån hängmage, liksom. Ah, en sån. En känguru. Ja, men känguru och pung, det var sånt jag tänkte på. Ja, jo, men vad använder man för att mata dem? Fisk? Har vi fisk? Fisk. Ja. Fisk. Det har vi inte. Nej, det tror jag frågade du om vi hade det? Ja. Ja, mitt svar är nej. Är det råkod man ska ha och göra, eller tillaga? Nej, rå. Råfisk. Alltså det vi... Så här i efterhand nu, när jag faktiskt använder de här honungsflaskorna, så kan jag säga att vi hade väldigt lite flaskor.
Jag vet. Det blev 28 block. Jag har matat kattjäveln, men... Ingenting! Kom! Va? Nej! Jo, kom. Jag är inte färd! Nej, jag kommer till dig. Ja, jaha. Ja, då så. Har du fångat den? Kolla! Den är i pool. Polarna pyret. Ja, han kan få sitta här och vakta honungen. Ja. Vakta honungen. Vakta. Vakta honungen. Oj, vad fint. Nej, låt det vara! Det ser ut som en mun. Det ser ut som en mun. Han har sjukt gula tänder, kolla. Ja, det... En röd tunga här i hade varit fucking susen när jag går och hämtar. Ja, mm. Ja, nej, men det går ju säkert bra. Vi tar... vad heter det va? Ull. Ull har vi. Det har vi en hel del av. Mm, visst, jag vet det. Fan, jag gillar inte det här. Vi ser nu. Nu gör jag om det här igen. Det är okej. Okay. Ja. Ja, det är det faktiskt. Det gör vi så här. Så. Den där tungan, den liksom gick igenom tänderna, inte över dem. Yeah. Nu gick tänderna genom tungan. Det var tvärtom det skulle vara. Vänta, chilla, bananas, chilla. Usch, vad ont det där såg ut att göra. Ja, jätteont faktiskt. Fan, jag bet mig sådär förra året när jag käkade hamburgare. Aldrig har jag bitit mig så hårt som jag gjorde den gången. Och det var ju inte hemma heller tyvärr. Så. Nej. Fick sitta och trycka in servetter i truten. Det bara spruta blod. Fy fan vad ont jag hade. Det bara skrek rätt ut där på hamburgstället. Det var weird. Du vet att McDonalds menar. Nej, det faktiskt inte. Nej, okej. Nej. Vad tycker du om det här tungan? Ofantligt kul faktiskt. Ja, det, kul kan man nog säga att det var. Vi bygger en mun i Minecraft. Ah. Ja. Hade väl haft tungan så tror jag. Ja, vänta då. Och så måste det vara så här också. Vänta. Tror han likt en sån dinger då? Fast du... Nu sitter den ihop med tungan. Ja, det är inte så jävla bra kanske. Nej, och den då. Vänta. Vi måste ha en svart bakgrund. Så. Jag hämtar svart. Svart färg. Jag hänger den där. För det är curl svart i truten. I det gapet. Hänger och dinger. Det här precis som... Wow. Wow. Ja. Aj. Aj. Det var eld. Hur gör vi det här? Kan du ta bort den där jävla elden nu så? Men jag vill inte vara eld här. Just det, då brinner ullen upp. Ja, så. Hur gör vi det här? Jag måste ha mer ull. Jag tog med mig alldeles för lite ull. Varför tog du med dig lite ull då? Ja, för jag tänkte att lite ull är ju tillräckligt. Vi behöver hitta en mesa. Ja, det har vi inte gjort än. Det är lite konstigt kan jag tycka. Det ser faktiskt ut som en tunga och en mun. Gula tänder, fy fan vad vidrigt. Och halvt genomskinliga. Ja. Inte... Vad? Ser ut som någonting från Pans labyrint. Va? Jag vet inte. Nej, jag har ingen aning om vad du sa faktiskt. Nej, eller, det är inte jag heller. Jag hörde vad du sa, men det jag fattar där inte. Det är väldigt kul ut faktiskt. Jag ska ha knappar här också bara. Ja. För det måste man ha. Det här vart ju inte alls vad jag hade tänkt Nej, det här vart det inte. Nej. Jag kommer whippet med sina bra idéer. Titta här! Jag vet inte om knapparna gjorde bra eller... Nej, ja, men det tror jag. Det tror jag. Jag tror definitivt att de gjorde bra. Ja, den där hängande saken bakom tänderna tycker jag ser jävligt bra ut. Det är just därför att det är genomskinliga tänder som gör att det blir lite grej också av det. Det faktiskt ser ut. Vi skulle behöva ha en lampa här. Har du mer svart? Ja. Men du är i vägen. Ja. Jag vill ha en lampa här. Den jävla katten mjauar alltså. Är det du som slafsar? Det är du som slafsar när vi går. Var det jag som slafsade? Ja. Jag ska bara hämta en lampa så skulle jag nog vilja påstå att den där är
Färdig. Färdig. Nej, vi tar en orange lampa. Syns inte lika bra bakom tänderna. Måste vara lite matchy matchy. Oj. Boop. Så. Här vart extremt udda. Ja. Vad försöker du göra? Jag ska lägga mig ner där så du kan få en tumnagel. Ja, du ska... Aha, men det är ju bara att dubbelhoppa lite snabbt. Aha, du gör så. Jättesnyggt. Tumnagel! Då ser vi vad vi har här då. Där har vi en del. Här har vi en flaska och sen vart det 10 block över. Jag lägger blocken i den här lådan. Varför kom du bara en flaska? Den här funkar inte. Det måste vara mer flaskor. Men det var ju flera stackar, men det går åt... 4 stackar, sådana 16 stackar till 16 block. Ah, okej. Okay. Vi borde sova. Grejen är väl att vi har lagt in fler bin på den andra sidan än på den som gör flaskor. Just det. Fler bin. Så att, ja, jag planterade upp björk nyss. Vart är jag? Här är jag. Planterade upp björk. Ja. Väldigt bra Sverige. Planterade upp björk. Odlade upp kanske? Nah. Nej, okej. Okay. Någon gång ska det ju bli fullt där i alla fall. Och sen får vi bara fylla det där med massa flaskor. För att det är ju definitivt inte ens flaskor i alla. På långa vägar. Oh nej. Får vi bygga in den här farmen någon annan dag. Jag tror det skulle gå mycket fortare. Men sen börjar vi bygga en mun och ett ansikte. Och så blev det nog helt annat istället. Det ser ju jättebra ut. Ja, det ser ganska kul ut faktiskt. Vi borde göra hela den här världen borde vara olika... typ Pokémons under varje farm vi har gjort. Läskiga ansikten överallt. Ja, överallt, ja. Så här i Halloween-tider. Oh, Halloween i Minecraft! Vi gör en läskig Halloween-mask. Vi är läskiga. Fan, du glömde jag där, va? Ah, du missade du. Ja, det gjorde du. Fan, 3 minuter sedan. 2 minuter, okej. Okay. Ja, det är för sent. Shit! Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång. Hej då. Hej då.